år sedan var Sankt Hans backar en soptipp. Sankt Hans backar för det är fint. Jag vill ha kvar Sankt Hans backar för att man kan åka pulka och snöbollskrig när det är snö. Jag tycker att vi ska ha kvar Sankt Hans backar för att det är väldigt lugnande ställe, för nu lever vi alla människor, eller de flesta, i städer, och då är det väldigt lugnt att bara komma bort från stan.